morgon. Klockan 8 så öppnar vi portarna för kunderna som kommer in. Och då kan det vara en lång, lång kö in till varuhuset. Allt från 5 minuter till en 50 minuter kan det ta att få in allihopa. Det var tionde minut så släpper vi in ungefär 400 personer på 10 minuter. Så att den här kön kan gå väldigt långsamt in och så kan gå väldigt fort. Det beror på. När vi har 7000 personer inne i butiken så stänger vi dörrarna. Då får det inte vara fler på grund av brandrisk. När vi har gjort det så bildas det en lång, lång kö. Den här kön kan vara upp till en och en halv kilometer. Och då är den upp mot en 3 timmar lång. Vår uppgift då det är att folk inte går före och att kön går rätt in i varuhuset. Nu ska vi låsa några dörrar på lagret och stänga lite brandportar och sånt där är ju viktigt. Okay. Normalt sett går man ju, ja vad är det, 14 kilometer ungefär i hela låset. Vi har även en hel del sjukdomsfall på det här stället. Det kan vara uppemot en 5-6, kanske 7. Sjukdomsfall om dagen som vi har här. Vi är ju lika mycket sjukvårdare som väktare. Det var en hysterisk kvinna kom in till mig i ingången och bara lämnade över en telefon. Där jag chockat hör att det är SOS larmcentral då. Och då förklarar de för mig att en man har fallit ihop utanför varuhuset och jag springer ut och möter upp resterande av den här familjen då. Kallar ut på mina kollegor och kontrollerar det man ska kontrollera på honom. Och han har fått en stroke och vi larmar och kör hela den här processen. Det slutade ganska bra för honom. Dottern kommer in till mig någon dag efteråt och lämnar en blomma och gråter och kramar mig. Och då är det väldigt härligt att man har gjort nytta. Och hon förklarar att han klarade sig men har tappat lite tal och sådär. Vad som är bra med Gekos, det är just den här arbetsplatsen. Det finns så mycket folk, man får träffa ju ja, 4 miljoner människor om året, kan jag nästan säga att det är. Man får se folk alldeles lika, ungt, gammalt, alla kommer hit. Det här stället är ganska unikt, för det är, allting finns under ett och samma tak. Det är ju större än Liseberg till exempel. Just bara det här stället som vi är på nu, det är lika stort som 10-11 man har fotbollsplaner. 10 000 kvadratmeter helt enkelt. Det blir väldigt mycket folk och en fantastisk arbetsplats. Här händer allt och det är det som gör det lite roligare att gå till jobbet. Man vet inte riktigt vad som kommer att hända helt enkelt. Securitas på Gekås, jag är väldigt glad över att jobba här. Jag har världens bästa kollegor. Vi stöttar varandra till 110% och även Gekås personal är ju fantastiska. Det känns väldigt skönt att Securitas finns där och kan liksom ställa upp där så de är den sista handen när man ja, har stött på ett problem. Air, so right. Yeah.